Ja, nu är vi tillbaka här igen. Vi beslutade att vi får nog snacka lite till med Tommy. Man kan ju prata om det här hur länge som helst egentligen. Absolut. Ja. Mm. Vi hade ju några ämnen som vi kände att vi ville gå vidare med. Ja, alltså en sak som jag absolut funderar över, om du skulle liksom plocka ut de tre största ögonblicken från Melodifestivalens historia, så som under den tiden du har varit med och sett det, vad blir det? Mm. Två av de största ögonblicken är Carola. Jag är kanske ingen Carola-fan, men när hon gjorde comeback 1990 med Mitt i ett äventyr, det var för mig ett riktigt halleluja moment. Mm. Det var starkt, det var stort. Och sen var det precis samma sak för mig 2006 i Göteborg, när hon som startnummer 32 också klev på scenen i sin blåa dress i evighet. Det var magiskt. Jag ryser bara jag tänker på det. Det var magiskt i Göteborg den kvällen. Det är faktiskt det största. Mm. Och ABBA. Of course. Of course, ABBA. Mm. The greatest moments. Ja. Kände du med ABBA så att den här känslan var att det här kan ju gå hela vägen även i Eurovision-finalen? Nej, det vågade inte jag tro på då. Det minns jag så tydligt. Mm. Jag var övertygad om att det skulle vara Holland eller Storbritannien eller någonting sånt. Men det var en överraskning, men en härlig känsla. Mm. Ja. Melodifestivalen på den tiden i Sverige, den var ganska illa sedd, eller hur? Ja, motståndsrörelse fanns till och med. Oj! Ja. På den nivån. Vad var det som var värst? Ja, det var det här Doing the Omoralisk Schlagerfestival. Och det var verkligen att sitta i garderoben att man tyckte om Melodifestivalen. Det var på den tiden när progrocken var som starkast. Ja. Och man skulle vara väldigt politisk och slag och var någonting fruktansvärt ytligt och vidrigt. Och ABBA-skivorna hade man under sängen. Herregud. Du, Petra Mede då, vad säger du om henne som konferencier? Jag säger att jag är inte så lyrisk. Nej. Men jag blev väldigt överraskad över att det var det valet. Sen om jag... Vem hade du hoppats på det? Jag hade hoppats på Sarah Dawn Finer. Ja. Ja, jag hade hoppats på det. Men Petra, jag tror hon kommer att göra ett gott jobb. Så om jag nu jämför, om vi jämför med hur Azerbaijans programledare, Ukrainas, Turkiets gap och skrik och så vidare, så tror jag att hon gör det här riktigt professionellt. Men just den här humorfaktorn, om den kommer med i bilden och hur det ska passa in och internationellt, jag vet inte. Men jag tycker personligen att hon är lite jobbig där med sin ständiga ironiska ton. Liksom. Ja. Det har vi pratat om, Stefan. Vi har pratat mycket om det. Ja. Jag håller med om det. Ja, men lite så kanske. Jag vet inte riktigt om jag har haft någon tanke om vem som hade varit bättre. Hon är ju väldigt språkkunnig tydligen, så att det är väl smidigt att ha någon som kan språket framför någonting annat, inte vet jag. Mm. Stefan? Germany, 12 points. Royaume-Uni, 4 points. Ja. Snart är det dags igen, vad härligt det ska bli, va? Ja. Du, vad ska man käka när man sitter där framför nu vid första deltävlingen? Vad är lämpligt? Det som är lämpligt, för mig är det lämpligt att plocka fram det lilla barnet i mig. Mm. Och då blir det godis. Mm. Snacks eller smågodis? Snacks, chips och ostbågar. Mm. Gärna Trocadero. Mm. Trocadero, just det. För man får inte dricka alkohol. Inte hos mig. Nej. Nej. Mm. Och det hänger nog ihop med det här att jag var ganska liten när jag blev hooked på detta. Och det är den känslan jag vill ha kvar. Så nej, inga alkoholkvällar hemma hos mig när det är Mello. Mm. Och det gäller för alla. Man får inte, ingen annan får sitta heller och småsippa på vinöl. Så slaviskt. Eller det är du som, det är bara viktigt att du är fokuserad. Ja, men vad som är viktigt är, om man tittar på Mello med mig, det är att man håller trutan. Ja. Där är jag faktiskt under hela terrorist. Eller bara med låtarna? Framförallt under låtarna, men där är jag nästan taliban. Ja. Så att om någon börjar peka på men vad är det för klänning hon har på sig? Så, ja. Ett litet kort militäriskt. Ja. Ja. Nej, men vi... Någonting mer som du vill... Har vi sagt det? Som kommer att vinna hela...
Du trodde den? Army of Lovers. Du trodde Army of Lovers, ja. Och du trodde jag håller faktiskt med Patrik som vi hade med i ordinarie sändningen. Yohio. Han är faktiskt dessutom hårdrockare. Aha. Han har ett eget hårdrocksband och så. Mm. Så att absolut, han får min röst. Jag hoppas ju väldigt mycket på Pernilla Wahlgren och The Swedish House Wives. Nej, det ska inte. Nej, jag var lite ironisk. Jag har faktiskt ingen aning vem som vinner. Du blev lite Petra Mede. Jag blev lite Petra Mede. Jag hoppas att förra året så blev jag så glad därför att jag för en gångs skull faktiskt tyckte att låten var bra som vann. Mm. Mm. Det brukar oftast vara så att jag blir förbannad för att de väljer fel. Jag är någon av dem som sitter och skriver fel låt vann. Men så var det inte förra året. Ringer till kvällstiden. Ja, ringer hit. Jag har ingen aning. Jag hoppas på samma känsla som förra året. Att det känns, för då är det ju roligt att kolla också. Mm. När man ändå kan känna att man får lite gåshud när låten, den svenska bidraget framförs. Mm. Och inte så att man bara sitter och skäms. Mm. Men då är vi lärda då. Ja, och så kör vi igång det hela på lördag. Det blir popcorn hemma hos mig, tror jag. Mm. Okay. Vad blir det hos dig? Potatischips. Ja. Jag är väldigt strikt på det. Ja. Mm. Potato chips. Mm. Tack än en gång, Tommy. Tack. Tack till er där hemma. Tack till Stefan. Vi tackar hela världen. Och alla artister som ska framföra sina låtar på lördag. Hoppas vi syns om en vecka. Då vet vi hur det går. Det är bra. Det är jättebra. Det är jättebra. Toppen.